Nu är Claes Lindberg med mig här i köket. Och du går ut som den sista finalisten imorgon, nummer 6. Japp. Hur känns det? Bra. Är det en bra position att vara... Det kan ju vara bättre att vara först eller mitten. Mm, jag tänkte på det. Jag gillar det. Du gillar att vara sist. Mm. Ja, det är ju så här då att du har fått en biff som du vet vad du ska göra med. Japp. Det här vet du ingenting om. Mix. Det är den hemliga råvarukorgen. Och jag vet ju lite vad du tycker om den här, men vad vill du helst ha? Vad vill du helst ligga där, kan vi peka? Alltså jag vill så gärna att det är lätta, fräscha skaldjur. Som man, jag vet inte om det ska vara en varmrätt. Tänk om det kunde vara en förrätt som man får göra på fisk och skaldjur. Ja, tänk det. Det hade jag gillat. Mm. Mm. Ja, det låter intressant. Det var en annorlunda tolkning. Ja. Ja. Så det tycker jag det var så bra så att vi kan ju bara öppna upp här då. Ja, vi kör på en gång. Det är vegetariskt. Åh. Är det? Ja! Åh, titta vad fin han är. Åh, vad glad jag blir. Det så inte ens kan vi med. Ja, det är... Det här är det bästa jag vet. Jag körde faktiskt hummer i semifinalen förra året. Mm. Jag har dragit ett par hummer, ska jag säga. Ja, det kan vi tänka oss. Nu har du den i final då. Åh, vad kul. Och då kommer uppgiften då. En kall förrätt till 14 personer och en varm förrätt till 14 personer. 28 tallrikar samtidigt på 3 timmar. Skämtar du med mig? Sånt skämtar vi inte om. Fan, vad häftigt. Här skämtar vi inte överhuvudtaget. Så du menar att mina kalla fakta. 4 kubikmeter med utrustning som jag körde till Waterfront idag kommer behövas. Liksom. För huxlux så ska det bli, du vet, drygt förmodligen. 40 tallrikar. Förmodligen. Vad roligt att se att du blev så glad. Det var en härlig reaktion. Nu är det så att du ska få gå vidare här nu till tävlingsledningen. De fyller i lite mer om detta. Och så ses vi imorgon bitti klockan 8 på tävlingsarenan. Lycka till, Claes. Tack. Åh, vad fin den är.